Nee. Du måste gärna rulla och se bara ut, man. Ja, går du? Ja. Oh, innan med Trixia. Ah, sexa. Sexa. Nej, är du så att nacht? Christian. Jag tackar för annat. Kan ni klara det? Kan ni klara det då? Klarar du av 4 med 5? Jag har 4. Är det gott det? Ja, nej, helt enkelt. Är det stressigt man? Vad säger man? Är vi där inte party? Ja, ja, ja. Han har kommit med. Ja, det har kommit med. Och vill du spela då? Nej, aldrig. Jag är naturligtvis rankfighter, men jag kan inte spela det. Nej. Og hérna, ekkert mikla reynslu í fótboltann? Nei, fara eina einu. Ég bara tapa. Þetta virkar, þetta virkar ekkert erfitt samt. Nei, þetta bara svona létt og skemmtilegt. Já, svona. Gaman að þessu. Já, takk fyrir það.